Skjuten upp shunan. Spring in. Skjut en till. Alltså det är så sjukt. Ja, du. Alltså oh my god. Ja, och den andra. Min kanal och idag så ska jag spela lite mer LSPDFR. Och idag så ska jag köra med en svensk polisbil som vanligt, BMW. Riktigt nice, tycker jag. Jag kör den här istället. Jag installerar den här istället för Volvo V90. Fast jag hade den här innan. Jag hade Volvo V90. Sen så testade jag att ladda in den för att se vilken den ersatte. Då ersatte det den här. Blåljusen fungerar bra. Inget konstigt med det liksom. Och så vi hoppar in i dagens första larm. Men innan vi gör det så får ni inte glömma att gilla, dela och prenumerera. Sätta på ringklockan så att ni får notiser. Och sen så kan ni gärna dela det till vänner. Ja, hur ni vill, ni kan skicka sms. Kolla in den här videon. Bla bla. Men hoppar vi in i videon. Idag i ett uppdrag heter det. Okej, var larmar med en stulen buss. Oj, nu har jag två sådana där. Vänta, jag vet hur jag ska göra nu. Där kom bussen. Den där personen är full, han körde inte bra någonstans. Ut ur bussen. Om vi skjuter den en gång, ut ur bussen, bra. Aha, jag var precis vid den här. Stanna där. Taser i rumpan, så är det mysigt. Ja, sista chansen, ja, bra. Sådär, vi arresterar den här för att han här har ju... Alltså, han var så att jag mördat en suspekt. Och inte tagit en person. Okej. Jag ska bara fråga henne lite snabbt så jag kan prata. Är du... May we for another state? Okej, han säger att han kanske är efterlöst vad han nu vill komma med det. Ser det konstigt på min inspelning? Det ser lite konstigt ut. Jag ska fixa det till nästa gång i alla fall. På OBS, men för ES lär det inte se lite konstigt ut, men på OBS så ser det lite konstigt ut här. Thank you. Inga droger, alkohol testa. Annars tog vi helt själv, det här var inte så... Thanks. ...svårt. Nej, ingenting där, men varför snodde han den ens? Jag skickar en B-transportplan. Sen som ni skulle välja, här kommer våran backup snart, vänta. Den blåa punkten på kartan. Där kommer han. Den Volkswagen som kom i förra, det är de första larmet också. Riktigt nice, vill ni att jag ska köra den där för att köra lite andra uppdrag. Typ om jag kan hitta demonstrationer och sånt så kan jag försöka köra det. Men jag har inte hittat någon demonstrationsgrej. Har ju bilen gick sönder riktigt mycket på det uppdraget vi fick så här. Så går vi in i nästa alarm helt enkelt. Okej, så nu kommer det ett uppdrag då med piketen antagligen. Jag ska ta bort Ultimate Backup till nästa video för att Ultimate Backup verkar inte så bra som jag trodde, för det här var en annan version och den här versionen var inte så bra. Och sen så kommer det inte upp något om att jag kan blocka den vanliga polisgren. Kan jag skicka ut lite vanliga patruller. Okej,
Det skulle alltså vara en person som har... jag vet inte det. Brutit sig in i... en lägenhet och... nu ska vi hjälpa... nu ska vi... ta henne. Nu kommer paketen där också. Ni ser de där två bilarna. Riktigt nice. Okej, okay, de andra vapen, så jag tänker att jag har en taser. Jag ska bara skjuta upp den lite snabbt. Så där står en snubbe. Jag testar att skjuta den i handen så rätt snabbt. Inne. Taser. Snart kommer den som har gjort inbrott. Kommer snart. Han bor där. Jag vill att han ska lägga sig nu. De har verkligen inte fatta vad det är som händer. Där är han. Han har pistol. Nerman. Gör inget med ditt vapen nu. Åh, herregud. Nej, vad gör? Det är det som är problemet. När man kallar på insatsstyrkan. Att håller de ett vapen, då blir de totalt sönderskjutna. Hallå, du... du, jag ska skjuta med dig lite snabbt. Om han säger att han... ja, han verkar vara drogpåverkad. Jag tänkte precis fråga han bara om han bodde här. För då visste jag att han inte hade gjort något. Officer hit panic button. Oh, fy. Det här är inte bra alltså. Jag måste... ja, skitsamma. Skynda dig. Nej, just det, han hade tagit drog. Okej, nu ska du gå. Okej. Det verkar som att bara vissa uppdrag fungerar just nu. Jag har ingen aning vad det kan bero på. Kan försöka fixa det till nästa video. Har ju mycket det jag måste fixa till nästa video. Nu kommer det antagligen vara buggat. Så att ett visst ställe kommer vara en rundring. Och så kommer det vara blått och rött som blinkar. Och det är bara för att jag skulle få ett uppdrag där. Oj, sorry. Han fixar ambulans till. Ta det lugnt. Jag ska fixa ambulans till dig. Varsågod. Ja, han blir arg på mig istället. Okej, nice. Ja, men vi måste åka på det larv nu. Det är drogförsäljning på gång. Ja, jag hade grönt. Ja, nu hade jag rött här. Men jag känner att jag kör bara. Jag kan inte stanna för att jag inte har grönt. Kolla, det var rött där. Det var ingen som åkte ändå. Så det är lugnt. Jag kan liksom åka. Så det är helt lugnt att åka så här. Nu får jag åka. Ja, där är en drug deal. Vi ska lösa det här snyggt. Andra gången jag kört det larmet så har det bara gått jättedåligt. Nu skickar vi paketen här. Nu ska paketen komma här. Och så ska vi ta till med... våld. Vi ska skjuta de här två personerna. Det är alltså drogförsäljning. Och här kommer piketen. Perfekt. Skjut den där personen. Spring in. Skjut den till. Alltså det är så sjukt. Du... alltså, oh my god. Och den andra fixar vi local air support. Helicopter backup needed in Pillbox Hill. Harry och Mabulus, jag kom där. Copy that, we're in the vicinity. Ja, där borta, jag ser personen. Den bara går där som ingenting, eller? Nej. Vad ska personen vara? Är det en person? Nej. Vart är personen? Flytt då? Jag har ingen aning vart. Här ska vi. Här. Det står att han är här. Ingen aning. Okej, så länge vi får fast den som... som, om det här är den som sålde drönarna så är det lugnt. Ja, de får arrestera honom, annars kommer det bli annars kommer det bugga. Jag vet att svenska polisen hade ju självklart inte
kommit in med 20 piketer, men jag känner piketpoliser, men jag känner att jag har inte klarat det här uppdraget innan, så och han här verkar, ja det verkar vara han nu med att jag, min gubbe får känna, ser på något sätt att han har, att han är påverkad av narkotika, så ja, med framfötamin och Mariana. Alltså så lärde ju vart han som skulle sälja knarket. Om han här killen har Mariana på sig, om han här killen har typ Mariana på sig eller någon form av drog på sig, så vet vi att nej, det hade han faktiskt inte. Och vi får inte. Ja, vi fixar en transport på han. Det är inte han, va? Jo, shit vad snabbt transporten kom. Jag känner att vi behandlar våra fångar, eller våra misstänkta, väldigt, väldigt bra, va? Nu händer en jätterolig grej. När jag trycker på R för att jag ska reloada, då kraschar spelet. Okej, vi får skriva fel. Reload all plugins. Och sen så force. Nej, nu verkar det ju vara helt här. Men är du seriös? Nu har ju hela spelet laggat upp. Okej, vi kommer tillbaka när jag har startat om spelet. Så då är vi tillbaka efter en stund här. Efter en jobbig krasch. Det är inte nice. Så nu ska vi då köra nästa uppdrag. Shoplifting. Det här fick vi förra uppdraget också. Eller första förra gången. Vänta. Förresten, vi skiter i det här uppdraget. Tror jag. Kan man göra det? Nej. Kan vi självklart inte. Ja, vi är tvungna att ta det. Jag tog random uppdrag så vi kan få cheap kala, så vi kan få riktigt bra uppdrag, i och med att det verkar som att bara vissa uppdragsgrejer fungerar att öppna i den, men ja, vad händer, vi får åka på det här uppdraget ändå, helt enkelt. Det är inte så jättebra att snatta saker. Oj, det där var inte jättesnyggt. Sorry, men alltså jag kan inte göra, ja, så du kan köra på honom också, så jag är ju väldigt bra, känner jag. Förlåt för att det blev som uppdrag, men jag kunde inte avsluta det här uppdraget. Jag kan inte trycka på end på mitt tangentbord som det ska vara kommandot. Okej. Det var inte nice. Jag hörde. Han är här. Nu har de fått fast personen. Och det är en FIB-snubbe som har hjälpt till också. Har du till det, officer? Okej. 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 Vi ska vi klarar här. Attention, this is dispatch. We are code 4. No further units required. Jag kan säga så här att han får en taxi. Oj, nu håller ett vapen så där. Jag skjuta? Nej, men jag kan, ja, herregud. Jag såg det, ibland laggar det lite med att det är massa olika mods som egentligen inte, som är till för att vara med varandra, men vissa mods är inte till för att vara med varandra, men varenda mod är till för LSPDF-er. Så
vi hoppar in på nästa uppdrag. Unit, hot purse of tanker. Okej, vi har ett stulet fordon. Vänta, om vi bara åker så här vanligt så lär de inte tro att vi är på det här uppdraget. Sen så åker vi rätt på dem. Vänta, oh shit. Tankern. Ja, där är tankern. Den här in. Ja. Det är fasen, de kan vara beväpnade. Ja, ut med den där personen. Då skjuter hon där. Jag hoppar in här och så tar jag ut henne på det sättet. Alltså, du... Jag hade inte tasern uppe. Nu har jag tasern. Taser. Alltså, sista chansen. Jag kommer tasera den ända till som jag ger upp. Eller ska jag skjuta henne. Alltså, det är ju så roligt att ha såna här personer. Som vägrar ju på... Alltså på riktigt så nemare. Jag taser en gång till för jag vet att du kommer inte välja. Alltså är hon seriös? Jag skickar hit Noose SWAT team. Jag orkar inte med hon här. Helt ärligt, alltså jag kan inte ha en sån person som bara skiter. Nu råkar jag sönder däcket på den. Alltså, hennes kompis är liksom arresterad där. Hon bryr sig ingenting. Alltså, allvarligt. Nu blir jag snart förbannad. Hur roligt är det här då? Alltså, oh my god. Kan folk bara hjälpa mig med hon här kanske? Så missar jag. Och där räckte den inte tillräckligt långt. Sådär. Alltså sista chansen. På riktigt. Nu typ pistolen. Nej, hon dog. Perfekt. Hit med ambulans nu. We have an ambulance requested in, så får vi ta hand om hon här som var lite duktig i alla fall. Skjuts inte ped. Nej. Jo, eller? Ja, vi måste känna igenom henne i alla fall. Can we please get moving? Wirecutter Playboy Magazine. P-transport på dig. Den där andra tjejen där ju då. Där är hon. Hjälp hon nu, för hon har fått alldeles för många elchockar. För att jag taser den typ 6-7 gånger. Så... För det var därför hon dog. Jag sköt... Jag tror jag drog en el... Nej, jag sköt henne så att hon dog. I benet. Men jag hade bara skjutit henne 2-3 gånger innan. De brukade dö på 5 gånger i benet. Jag tror inte att de räddar hon här. Hade varit konstigt. Om de får räddat henne då. De fick räddat henne. Helt sjukt. Ja, du måste in med ambulansen. Men alltså. Hon verkar ha tagit droger. Så hon får nog hänga med in till stationen. Istället för att åka ambulans. Känner jag just nu. Jag känner att jag får ta drogtest och sen så får jag nog ta avrunda den här videon. Den blir nog lite kortare än vanligt nu. Plingade det också. Det är inte bra. Positiv på green om med framfetamin. Vi gör sådär. Vänta va? Vad är det här då? Det ska vara någon här som vi typ har. Jag har ingen aning. Och så där, den här byn också är ganska nice. Men den här är inte svensk. Jag vet inte om man kan ersätta den till svensk. Åh, jag får damp.
tror jag är tvungen att hålla för mikrofonen för att det ringde. Inte på min telefon utan det... Ja. Men vi tar avsluta den här videon. Ja. Vänta lite, jag ska bara... Tack så mycket för att ni har kollat. Skulle ni inte gilla det eller prenumerera? Och så skriv gärna om ni vill se mer. Och skriv om ni vill se mig köra med Volvon nästa video. Den som jag körde förra videon. Eller om ni vill att jag ska köra med BMWn. Eller om ni vill att jag ska köra med polismotorcykel. Så ska jag försöka fixa svensk uniform till nästa video. Det kanske inte blir så där jättesnygg. I och med att den som jag vill ha är inte offentlig. Jag har bara sett den. Så vem som helst kan inte ladda ner den. Och nu får ni se min fina bil här också. Jag tyckte att den var riktigt nice faktiskt. Men ja. Alltså om någon ser, jag tror inte att det här kommer hända, men Ladi, om du ser det här som har gjort riktigt nice polisuniformer svenska, så skriv jättegärna i kommentarsfältet. Så skulle jag väl jättegärna vilja använda dem, för de är så snygga verkligen. Jag har bara hittat massa fula jag har bara hittat ganska fula polisuniformer. Men ja. Så glöm inte att gilla, dela, prenumerera. Skriv vilken bil ni vill att jag ska köra i den här videon. Eller i nästa video. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hejdå!